hoppsans hoppsan sa. Här går vi på långstrumslös hoppsan sa. Jag kan sjunga Bamse, Bamse, här kommer lilla Bamse. Traskande, jag kommer aldrig mer. Och stora vargen, vargen, vargen. Nej, jag vet inte vad jag sjunger. Jag tror inte ens den går så. Jag tror inte det. Men vad ska jag mer sjunga? Ekorn satt i granen. Ekorn satt i granen och skulle skara katten. Sen fick han stund på jägaren och då sprang han med sin kotte. Och... jag kan den inte. Hur går den? Hur går den? Jag tycker inte sjunga. Ekorn satt i granen och skulle skara katter. Då fick han stund på barnen. Där. Och sen så ramlade han ner från tallegren och skadas lilla svansen. Stackars, aj, puff, aj, puff. Nej, men vad är det för något?